Nyheter från Ekot. En kvinnlig före detta chefstjänsteman vid Stockholms bostadsförmedling har av tingsrätten idag dömts till 10 månaders fängelse för mutbrott. Hon hade mot ersättning hjälpt en kvinna att snabbt få bostad. Samtidigt dömdes 3 mäklare som hade förmedlat och själva behållit en del av mutorna till fängelse. Alla 4 har erkänt. Kvinnan på bostadsförmedlingen är den andra chefstjänsteman som har dömts till fängelse i den muthärva som avslöjades i februari förra året. Stockholms tingsrätt dömde idag försäkringsbolaget Trygg Hansa att betala omkring 11 miljoner kronor i skadestånd till direktör Aje Philipsson. Trygg Hansa tvingas därmed indirekt ta på sig en del av ansvaret för en av 70-talets största svindelhärvor, den så kallade Stenheim-affären. Sven Stenheim, som efter ett avtjänat 6-årigt fängelsestraff nu lever under ett helt annat namn i en Stockholms förort, var direktör i Trygg Hansa. Samtidigt som han sålde livförsäkringar drev han en gigantisk låneverksamhet på Trygg Hansas kontor på Östermalm i Stockholm. Låneverksamheten var kopplad till försäkringarna och de flesta som gick in i den gjorde det i tron att det skulle tjäna stora pengar och uppfattade Trygg Hansa som en garant för att allt också gick rätt till. Till slut kunde Stenheim inte betala tillbaka de pengar han lånat in, flera 100 miljoner kronor. Han avslöjades och dömdes för bedrägeri. Många av hans lånekunder hade satt in svarta pengar i hans låneverksamhet och vågade inte ge sig till känna. Andra, som Aje Philipsson, hade inget att dölja och ansåg dessutom att det var Trygg Hansas sak att stå för vad Stenheim ställt till med i Trygg Hansas namn. Och efter 14 års processande har Philipsson idag vunnit rättegången. Hans advokat Lars Rosengren strax efter att domen blev offentlig i eftermiddag. Nu har jag ju inte läst tingsrättens domskäl. Nu får jag just in domen här, ser jag. Jag ser här nu av domskälen att man skriver att Stenheims bedrägerier mot Philipsson haft påtagligt samband med hans anställning och att Trygga Hansa har haft möjligheter såväl att förutse risken för oredliga förfaranden av ifrågavarande slag som att kontrollera Stenheims angivna förehavanden. I följd härav ska anses att skadan vållas i Stenheims tjänst och att Trygg Hansa ska svara härför. Advokat Lars Rosengren, reporter Jan Mosander. Nu får riksradiochefen Ove Johansson stöd i bråket kring radioteatern. Det är styrelseordföranden i Riksradion, folkpartisten Jan-Erik Wikström, som uttalar sitt stöd. Radioteatern måste breddas och föryngras, säger Wikström till TT. Det var nyheterna från Ekot.